Hej allihopa! Idag under lördagen här så har vi en ledig dag. Vi har tränat lite på morgonen i och för sig, men nu här under eftermiddagen och kvällen så har vi lite planer. Vi kommer att åka till hallen och väl där så kommer vi att kolla på Finland mot Schweiz. Vi kommer även att käka middag på hallen. Sen kommer vi att gå runt i lite affärer och ta lite frisk luft däremellan. Så då kommer jag och intervjua lite spelare och ni ska få hänga med och se vad vi gör under våran lediga eftermiddag kväll. Ja, kul va? Nu har vi kommit ner i någon källare här. Vi ska gå igenom lite. Jenny Hedlund, kan du hjälpa mig lite med vad är det vi ska göra nu? Jo, men det är någonting nytt nu inför det här mästerskapet att alla lag i turneringen ska få information, outreach session heter det, gällande dopingfrågor, hur vi ska undvika det och så vidare. Så jag vet inte så mycket mer. Kanonbra budskap. Får vi höra vad vi ska göra när de börjar prata här. Så. Hej. Vi har fått ett sånt här papper här som man ska kunna fylla i vilken spelare man röstar på som ska få sitta med i Athletes Commission Group. Och jag är ju ett av namnen här, så jag ska gå och höra med mina lagkamrater om de har röstat på mig eller inte. Hallå, DJ och Helene. På det här pappret här med de har röstat på spelare, har ni röstat på mig här eller? Ja, men absolut. Kolla här, ett stort kryss. Varför röstar du på mig? Men jag tycker att du är bara bra helt enkelt. På alla plan liksom. Vad trevligt att höra. Du då, DJ? Jag har också röstat på dig, Jose. Vad roligt. Varför då? Men du är en förebild. Tusen tack. Vakter här, Emelie Frisk och Sara Hjorting. Hur går det för er med röstningen av spelare till Athletes Commission? Har ni... Den är ju klar här. Det sattes ett kryss här direkt på Josefina Eiremo har jag hört ska göra det uppdraget. Kanonbra. Vad trevligt. Jag tackar för det. Och du har röstat på? Jag röstar på dig. Härligt va? Jätteroligt. Men nej, jag skojar. Det är klart. Jaha, ja. Vad roligt. Det känns bra. Riktigt bra att de har förtroende för mig här. Det går jättebra, alla rätt. Hörrni tjejer, vad fina mössor ni har. Vad vann ni för något? En mössa? Ja, men jag menar, vad var det för tävling? Det var Empa som löste den. Jag tror hon tar den. Emelie Wibron, vad regerade du i? Det var ett quiz om doping. Och det var på engelska också. Det är ju riktigt bra gjort. Och ni slog japanerna här med 2 sekunder ungefär, va? Ja, det är jag är stolt över. Åh, tack. Jag är också stolt över oss. Det var bra gjort. Bra tjejer, härligt. Tja allihopa, nu är vi inne i något köpcenter här. Vi har varit ute och tagit lite frisk luft och promenerat i det vackra julvädret. Spöregn och storm. Visst har vi fint väder, Cornelia? Ja, det är väl ganska bra sådär. Det är som hemma i Umeå. Ja, fast lite bättre ska jag säga. Det är kul att det är som man blir glad när man kommer hit. Ja, jag håller inte med riktigt. Jag gillar ju snö och inte spöregn så mycket. Men DJ, du som är från Uppsala, ni har ungefär sånt här väder va nu? Ja, det är ungefär liknande. Så jag är glad att jag är här för att spela lite VM. Bra svar. Jaha, ska man ha lite äpplen eller vad? Sanna Scher, vad står du och funderar på? Alltså jag är ju intresserad av de här persimon som har gått varma i hela laget. Jag har faktiskt aldrig testat en sån. Nu har jag sett att de har hittat ett gäng där borta så att eventuellt att det blir en persimon då. Annars har jag inte så höga krav på den här shoppingen känner jag. Nej, jag är redo att instämma. Ja. Vi går vidare och ser vart vi hamnar, tycker jag. Det var det här. Det är bra.
Om det är något vi kan så är det Persimons. Jag känner mig gärna att hitta någon som... Alltså någon sko som inte klämmer i tån. Jag provar. Jag tror jag ska ha lite mer... den finare modellen. Nej, alltså de här är för trång. Jag känner det direkt. Är de tajta? Ja. De här är bredare nämligen i mellanbiten. Prova denna. Ja. Och den tycker jag ändå ser bra ut. Ja, alltså... Alltså jag har ju fått höra, det här är inte ens jag vet om, men din pappa är ju finsk, eller hur? Ja, det stämmer. Så då antar jag att du kan lite finska? Hyvä kiitos. Och det betyder? Bra, tack. Nu ska vi se, försöka förstå vad det här är för tygummi. Teisylli tollipurrukummi, ja. Var det bra? No, jo, pitkälti oikeastaan vähän noihin, mitä tuossa mainittiin. Jo, nej, men det står ju tydligt och klart här. Huom ansike luale peti tähän. Så att det är inga konstigheter alls. Ja, nu är vi och ser på Finland-Schweiz här. Det står 0-0 än så länge. Vi har just ätit en jättegod middag. DJ, hör du mig? Ja. Vad tycker du om matchen så här långt? Det har bara gått 5:26, men vad tycker du? Jag har satt mig för 30 sekunder sedan, så jag har inte riktigt hunnit reflektera över vad jag tycker om matchen. Men bra stämning i alla fall. Ja, vad skulle du uppskatta att publiksiffran idag är? Oj, kan det ligga på en 2000 kanske? Ja, och rätt mycket vita tröjor här är det. Och så några blågula i oss. Hej! Ja, hörni, nu har vi varit här och sett på Finland-Schweiz, en match som... Finnarna vann till slut, men det var ganska jämnt. Ganska rolig match att se. Så ja, nu tackar vi för idag. Vi har haft en väldigt trevlig dag tillsammans. Så följ oss vidare på Inside Sweden. Hej!